på något sätt är det en tung börda för en förening att alltid tillhöra favoriterna eller runner-up i alla fall. Och så blir det inte så. Och då blir besvikelsen blir så stor då att inte man har vunnit utan man blir tvåa. Det som skulle utlösa karnevalstämning i Borås, det leder till i Malmö. Och det är, jag tycker det är ganska kul egentligen. Det är oerhört inspirerande för de som kommer efter mig att leva med den enorma bördan som det är att alltid vara bäst.